ju av en god utbildning för att vara en jävligt där. Man ska vara mest tågen och lite motsatt väg mot det vanta. Jag har min utbildning av min handsträng under hela resan som flera kontakt med något som har fått vandring över hjälp för att köpa mer. Lämna gärna något sätt från 10 000 och hålla upp den dag som är vandrad i sin ansats.